Så. Ja. Sorry. Har du somnat? Det är lugnt. Nej. Skriv rätt titel också. Ja, vi fick nya vapen tror jag, va? Ja, vi har nya vapen. Det är buskar. Var det inte svärd eller någonting? Vi har hamnat i en ny skog tror jag. Va? Det är efter pusselbit 3, va? Ja, pusselbit 3. Så att varje pusselbit är ju ett kapitel uppenbarligen då. Ja. Åh, satan. Mm. Sam okay. Bara kör, Sam kör bara typ kör bara en träning. Och jag lyckas fort döda. Bra. Jag slog massor med gånger. Så. Ja, jag har något svärd. Vad har du då? Du har något draggrej? Jag har en slangbälla om man kan dra mig. Okej. Jag tror du ska hugga här. Jo, här ska du hugga. Another one of these. Nu ser man. Ja. Vadå? Nej, det var en. Wow. Oh shit. Oh, that's better. It looks a little dry in this pot. Ska vi hoppa upp här eller? Jag tror det. Här. Ja, vänta, kan jag göra mer nu? Jag kan skjuta eller? Spray water. Du ska R2. Maybe I should go touch up those dandelion sprouts. Kan du också göra det ändå? Nej. Jag gick upp där. Frågan är vad vi ska. Hey, why don't you just jump right into the pot? Be one with your garden. Arlo. Du kan hoppa ner i vattnet sån eller? Testa. Jaha, jag ska göra något här. Vänta. Det står ju det i alla fall. Men prova, det ska hoppa så där va, precis så. Wow. Och flyga över. Va? Yeah. This is amazing. Har jag så komma dit då? Du ska nog med och samma tror jag. Tror du? Ja, du med så. Help me over. I got magically transformed into a flower. Nej, hon säger att jag kan inte bli svamp. Eller, hjälp mig över, säger hon. Jag kan inte bli maskros. Åh, där! Nu ser jag! Fort! Men vadå? Vad händer? Du ska hoppa på den grenen. Jag har tagit ner. Ja, okej, jag ser. Nähä. Jag hoppade till inte så långt. Nej, Vänta, jag kanske kan gå lite närmare så. Jag måste hoppa upp något, lite. Thanks, Cody. Så. Här ska du, här ska jag slå eller är det du? Ja, det är du. Det är du. Shit, jag har mycket kontroller att hålla koll på nu. 4 stycken har jag att hålla koll på. Ja. Man, what happened to my greenhouse? Oh, it looks terrible. Yeah. That is what happens when you abandon your passion. It gets infected. Infected? The purple stuff is everywhere. And it will keep spreading unless you stop it. So, Cody, will you nurture your passion? Or will you slowly let it die? Huh? Huh? No. May, let's take this purple stuff out. Let's do it. I'm enough! Oh, I can't believe how it's spread. That's how infections work. Oh, I know, but how could it take over this fast? It must be really powerful. We have to save the garden before it dies. Oh yeah! Oh my god! Jag kan skjuta. Oh shit! Nu fick du. Åh oh, nej! Ja, nu fick jag göra någonting. Jag kan inte göra så mycket nu va? Kan jag vattna dem eller? Det händer ingenting va när jag vattnar dem eller?
Du fick lite roligt också, eller? Ja. Kom vi bara nya. Jag kanske kan döda dem också, eller? Kunde jag? Gå fram och dö. Ja. Sova. Nej, en kvar. Akta. Varför man kan göra något mer här borta? Nej, det kan du över. Ja, jag kommer. Vi ska nog hoppa upp där, så. Oh yeah! Cactus style! Det är mycket att du ska vattna grejer. Här ska du med vattna något. Ska jag? Ja, vänta. Jag vet inte om jag ska slida eller om jag ska göra detta. Vänta. Oh, nu vart det någonting annat. I know, right? Vänta, va? Oh, and I think I can help you across. Oha, va? Ja, jag ska åka på den där. Nej, det kan jag inte göra. As far as I can stretch. Jag kan åka här, men det är stopp där, så du måste nog göra någonting annat. Du måste nog tillbaka igen, tror jag. Eller hur? Kommer tillbaka, nej. Du ska, jag ska testa åka på. Kommer dö där. Men vad ska jag göra då? Kan du göra någonting där borta, eller? På den där? Jag kan åka och kolla. Ska du förlänga eller någonting? Nej, vänster sidan. Går inte det? Alltså vad jag är typ. Alltså upp där någonstans kan jag åka upp på något vis. Man kan inte åka upp där. Grow leaf stod det där. Har du gjort det? Ja, jag gjorde det förut. Vad händer då? Jag tror man ska in här, men det är det jag vet inte. Åk då, gubbe. Vad händer om du klickar grow leaves då? Vad händer då? No more! Ja, vänta. Testa att åka nu. Jag kan hoppa på dina löv där, ja. Ser jag nu. Ja, jag kommer. Får ta det försiktigt, känner jag. Nej, inte långt, sa jag. Precis. Nu då? Kan du åka samtidigt, eller? Ja, det kunde du. Så ja. Där nu händer grejer. Ja, vilket liv du löser det här. Vad händer? Jag åkte nästan bakom. Nej. Hur ska jag fixa det här då? Du kanske gör det här någonstans. Där kan jag göra någonting. Då öppnar vi någon ingång där. Vi öppnar någonting där. Jaha, här ska jag igenom. Ska jag igenom där. Ja, så ska jag hoppa dit vidare, tror jag. Med nya löv. Nej, du kan nog hoppa härifrån. Hoppa nej, därifrån. Nej, det går inte. Jag måste testa. Testa. Nej. Nej, okej. Okay. Du måste göra löv där bara. Men du behöver inte göra löv så mycket, tror jag. Bra. Så, räckte. Nu blir det blomma till här, tror jag. Kan du hugga den? Va? Jag vet inte, vad ska jag göra? Hugg den där grejen. Som är här. Jaha. Va? Nej, det verkar som du ska göra någonting, eller? Nej. Händer ingenting. Hur fan ska jag klara? Du måste komma över själv. Ska inte du hoppa här? Alltså hoppa ner där bara, nej. Ska jag vidare då? Nej, det ska jag inte. Det måste bli en ny blomma någonstans ifrån. Nu är tillbaka. Jag kan inte slide. Nej. Så du ska inte göra något på den. Testa. Jo, du måste slå den. Det händer ingenting. För jag måste. Jag klickar på knapp. Du måste slå den. För nu öppnas den. Ja, jag klickar på fel knapp.
Yes. Okej, okay, mer löv då. Ah, oh, shit, jag missade en total. Vänta, vänta lite. We just have to chop it all up, right? Well, I hope it's that simple. Men. Ah, va? Tog jag i trädet? Skämtar du nu? Upp på andra sidan då. Försvinner de där eller? Eller kan du hålla dem kvar länge? Ja, jag kan bara sitta utan att röra kontrollen. Men nu vet jag inte vad jag ska göra. Jag ska dit upp, verkar det som. Det här är, kommer inte du vidare, eller hur? Jag ska upp här och slå någonting. Nej, jag kommer inte vidare. Vad gjorde du? Jag slog sönder någonting. Åhå! Vänta, jag bytte plats. Jag ska slå... Jag ska hänga mig. Åh, oh, det här blir inte lätt. Nej, du... Ja, ah, du ska hänga dig där så att jag kommer upp munnen. Så har jag. Ja, nu är jag törst, nu är jag glad. Så. Nästa roligaste hittills va, de här, eller? Ja. Oh. Alltså, tycker fortfarande spikan och hammar var roligaste hittills va, tycker jag. Ja. Okej, monster. Boss. Oh. Wax some weed. Aj, jag tog direkt. Vad skulle jag göra? Du ska göra någonting, tror jag. Fort! Har du gjort någonting nu? Så ska jag slå honom bara, kanske då? Nej, nej. Nu! Slice it up, man! Nu då? Det gick bra. Ja, jag tog det, varför det? Nu! Där är du, där är du. Ah, jag dör ju skitlätt. Nu! Nej. Du är verkligen på mig hela tiden, alltså. Nu! Alltså, jag var inte bort därifrån tidigare. Han dör annars direkt. Nu! Kom igen, du är inne. Nej, jag var inte bort igen. Annars dör jag ju. Åh, för mig. Får bara slå lite stöd. Aj. Bara slå nu. Gå på samma. Så ja. Vad enkelt. We whipped them into shape, didn't we? Yeah. Ah, där. Här kan man ju mago. Vi går hit, kom. Stå och pissa på det nu. Ej! Man kan ju bada, ej! Nej, jag tog av mig den där ju. Tog av mig alltihopa. I need to find my inner peace. The spa? Here! Oh, I would kill for a scrub. Breathe in. Can mamma göra något? Jag fick en trofé. And out. Oh, hey May. Hey May. I love it. I'm not sure about this one. Det är samma ställe, okej. I feel like I'm floating. My feet are wrecked.
This is really helping. Oh yes, please don't stop. Ah, no, a little higher, a little higher. No, oh, no, shit. No, no, no. Nej, nu går jag ut. Och här kan jag ta en dusch. Oh boy, did I need a shower. I've always wondered if this hurts. Känner du kontrollen också eller? När du låg här? Ja. Oh. Knäcker verkligen i ryggen. Spa. Okej. Greenhouse. Var ska du? Vi ska ut igen, eller hur? Eller? Ja, vi ska upp hit. Akta så att du är glad. Jag ska vattna till upp, eller? Nej, du ska slå den. Aha. Ja, oh, det är ganska, det försvann ganska mycket. Jag tänkte att nu är det kört. Massor med sånt. The whole greenhouse is infected. It looks like it spread from over there. Yes, it did. Do you recognize that plant? No. No, I didn't. En boss igen. Are you sure? Kan du väl inte vara? First flower you planted in the greenhouse. You mean joy? Is that joy? I didn't know you named your plants. Well, just that first one. You know, I just wanted to make sure that joy would always be part of our lives. Oh, Cody. That's sweet. Yeah. Well, it doesn't matter now, does it? Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again. Okay, Book, you're right. Come on, May. We have to stop this. Oh, come on then. Börjar bli lite bättre med dem i alla fall, va? Ja. More purple crap coming up. We're gonna need some major weeding. Pissa på mig. I think I've got the knack for it by now. Yeah, you do. Thank you for helping me out. It's actually quite rewarding. Glöm upp här. Här kan vi gunga, kom. Maybe you have a green thumb after all. Nah. Ah, så gunga. I just find it satisfying to shred anything in my way. Okay. Lucky me, we're on the same team. Ooh, May, look at those. Dare you to swing. Yeah. Hey, May, come here. Jump. Okay, we're going to hop. You ready to fall off? I'm ready to fly. Well, I'm ready to soar. What? Shit, det är skitvärt att gunga. Hoppa upp då, gubbe. Det går inte. Nej, jag vet. Minus två fick jag. Gick inte att göra någonting. Prova igen. Testa igen. Swing. Den swing. This'll be a piece of cake. Nu gick det bättre. Ooh. Oh, is that the best swing you have, May? Inte bra. 18 meter. Okej. Okay. Oh, va? 84. En gång till. Okej. Okay. Hur lyckas du slida så där då? Alltså, jag vet inte, jag bara hoppade. Bara tur helt enkelt.
will be over in a snap. Du får så dålig sving igen. Varför blir det så för? Det måste vara hoppa. Varför får jag ingen bra sving nu för igen? Seriöst? Hörru. Lika bra förut ju, en gång. Testa igen då. Eller vill du köra igen? Ja, jag måste jag lyckas en gång. Vi är bra på olika grejer här. Ja, vi är bra på att svinga förut, du vet det ju. Men den här veckan väl inte funkar som det ska riktigt. Nu. Hey, it's hard to see you from up here. Vad fan? Min gubbe på för fan bakåt. Men varför slidade du? Hur slidade du då? Ah, skitsamma, jag var i alla fall en match. Ah, testa igen. Varför slidade du så långt för jag vet inte, jag bara gjorde det. Jag håller ingen knapp. Jag måste hoppa rätt kanske då, det är kanske därför. Men för fan, jag var Big Mac! Nu åker jag på en slide. Jag var Big Mac, jo, vi har alltså. Han är stor. Oh. Jag vann 3-2. 3-2. Du vet vart jag var nu, tror jag, eller? Ja. Oh. Jag tror vi ska följa efter myrorna. Nej, de... Jo, de kom här igen. Nu försvann de. Nej, nu kom de. Vilka myror? Vattna då. Oj. Men ja, bladen kom ut, eller? Ja. De brällde jag. Kanske skulle passa på vatten mina blommor sen en gång. Perfect. Okej, det här vet vi vad man gör. Eller hur? Aj, fan, jag missade. Men ingen boss. Oh no! Igen, vad är det? Hey Tree, back off! I have a badass sprout on my head. Så han då? Bakifrån! Nej, det gick inte. Jag provar igen då. Bakifrån ska du se. Cody, get his shield out of the way! I'm on it! How do you like this weed? Jag dör, fan. Feel the burn of the sprout man! Oh. Du får här, nej. Nu. Fort. Helvete. Hossa nu. We're wearing it down, man. Keep it up. You too. Nu. Nej. Vänta. Nu. Dog han, eller? Ja. Nähä, kom en till. Shit, hur många... Är det alla efter mig nu, eller? Är det kvar? Nej. Oh, jag försöker gena här, vänta. Jag behöver hjälp, känner jag. Jag kommer. Dör någon gång då, fan. De dör ju aldrig.
Och sen så vi pissar. Aj. Du måste hålla in den tror jag. Jag slår den tror jag. Så fort. Igen då. Igen. Aj. Det är massor nu. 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 Keep running into my side. Look out, Cody. Fort kom här. Lite till. En till. Äntligen. Not over yet. Lite en till eller? Är det där med eller? I got more where that came from. Looks like a dead end. Jobbigare inte där. Oh. Hey. I know. Hey. Spider. Come on. You can come out. The bad guys have gone. Cody, what are you doing? Just trust me. Come on. Oh. Hey there, little spider. Vi kommer åka på den. Hitch a lift. We need to get over there. Jag tror vi kommer åka på den. To the other side. All right. Okay. Thank you. Oh. Okay. Jag kör. Jag fick inte vara med. No. I didn't know you were a spider whisperer. I just know my guard. It's for you, May. Uh-huh. Thanks, Cody. Vad ska du göra då? Titta på. What about you? We'll find another one. Come on. Let's go. Jävla snabb han var. Det är skitsnabb. Hej, här, vattna. Oh, good for you. Can you help me get to the other side? Okay, I'll look around. Vad fan ska jag? Vad ska vi? Vänta, börja om. Va? Kör om. Nej, det är lugnt. Shit, det stav den här va? Kör! Det räcker inte ens dit på. Kommer här tror jag, någonting. Ja, nu ser jag. Funkar det nu eller? Ja. Så är det. Jag måste vattna hela tiden eller? Jag klarar det lugnt. Jag måste göra någonting nu tror jag, eller? Ja, men det är lugnt. Du kan gå vidare. Jag kommer ingenstans här. Jo, det gjorde jag väl. Jo. I miss going hiking in the forests. Another spider! Let's get it out of there! Oh, yeah! Oh, it's trapped! Vad gör du? Hoppa det istället för att vattna den här. Oh, hans kompis. Come on, spider! Den ska jag nog sitta på, tror jag. Nu ska de gifta sig. Skaffa barn. Oh, thanks. Vi får se hur kul det är att springa upp på de här. Är det svårt att köra? Nej, det är skitkul att köra här. Det går fort, eller? Ja, kan man hoppa? Nej. Eller? Aim. Åh, shit. Ska vi göra så här också? Aj. Jesus Christ. We've got spiders. Vad ska vi? We do. Här väl? Jaha. Right on. Åh, vad svårt. Följ med den här, eller? Nej, det gick inte följ med den. Äntligen. Whoa. Where are we going? Var tog du vägen? Åh, oh, det är en dröm, man. Shit. Nu är det lite rörigt, va, eller? Där! Shit, vad jag... Du står i huvudet nu, va? Ja. Oh. Vart tog du vägen? Nej, där ner. Där ner här, okej. Okay. Ja. Oh. Åh, oh, shit. Hey,
Åh nej, inte upp igen. Åh shit. I've never had a pet spider. You're just so cuddly. Cody, hold on tight for this part. Aha. Very strong spider. Cool. Måste du komma här? Very proud of you. You've got some nice tricks, little spider. Ja, det var lite udda. Det hade du inte räknat med idag. Hade du det? I wish Rose was here to see this. Ska vi? Jaha, vi ska hit. Han är törstig, du måste spruta vatten. Pissa på. Ska vi upp här? Ska vi vara här eller? Ja. Åh nej. Åh shit, då blir det svårighetsgrad. Åh nej, nu blir det att åka. Åh, vi ska upp. Och sen, nu ska du upp. Där. Kommer du? Ja, där du. Bra. Shit alltså. Man blir ganska större huvud, eller? Vet du vad som var? Vad man ska, liksom. Jag ska upp. Åh, jag snurrar massor. Åh, shit. Men, ta grepp då, gubbe. Går bossen eller? Ja. Oh, wow. Oh my god. Måste hålla i oss. Vattna den där, tror jag, eller? Fort! Vänta, min gubbe når lite upp, vad fan? Sikta då! Träffa då! Det händer, jo nu händer det, jag måste stå närmare. Spring! Åh nej! Två olika ställen. Så vi hittar varandra. Nu är jag vid dig. Va? Eller va? Ska springa? Åh, oh, wow. Du ska sätta nät där. Vart då? Där du sprang. Nej, det gick inte. Vad gjorde du då? Där ska du sätta nät. Tror jag. Sätt natt. Går inte att sätta natt. Hur ska jag? Måste upp den där pinnen där. Hur är det helskotta? Hey May! Think I can get some water over there? Vilket är jag klar då? Jag går ju inte eller? Men... Och jag når ju ingen gren, du vet. Så jag vet inte hur jag kommer över. Nu, kom jag över. Ja, du måste hjälpa mig här. Jag vet inte hur jag kommer över. Jag ska göra till dig här, eller vadå? Jag vet inte. Den riktig bara... Kan jag vattna någonting härifrån då? Nej. Det dör ju bara. Du ska göra någonting på den... Det är grönt där. Du ska hitta på någonting. Ja, jag vet. Men det är det. Jag kommer ju inte dit. Jag sitter bara fast där. Shit alltså. Bara gå där, precis. Gå bara där då.
där, fortsätt bara rakt där. Då kommer det bort, dit bort ju. Ja, men det är ju sån här slime, kolla. Jag har inte gå där. Åh, oh, wow, jag råkar gå i. Men hoppa det till mig igen kanske då, på någon minut. Vänta. Jag siktar någonstans. Jag kommer tillbaka heller. Så du kan inte göra något där alltså. Inte där, på bron. Nej, det kan inte jag. För annars borde det inte vara en sån där igen. Vänta, står där. Och jag så, nej. Tänkte att vi skulle klibba fast oss. Vänta, skjut vatten på det. Skjut vatten. Mm. Åh! Smart. Smart, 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 smart. Oj, ja. Fick jag. Ställer du dig på hjulet? Ja, nej, hjulet kommer inte till. Jo. Nej. Jag kan däremot stå bevis vid det, precis. Så ja, vi ska se. Oj. Ja, ah, gör sådär. Det var rätt. Det var rätt. Jag ska upp på trädet här. Så. Håll in, för annars kommer vi inte vad som händer. Åh, oh, shit. Vilka håll ska jag åt? Åh, oh, ser du någonting jag ska göra, eller? Ja, där ska jag vattna någonting. Thank you for the ride again, Spider. Oh, det var lite rörigt. Ja. Men du löste bekymret den här gången. Åh, oh, inte så ofta man gör det. Ja, bra. Oh no. What do you want me to do? Den boss igen, alltså vad är det? Tror du inte detta skulle vara en boss? Jag har ingen boss. Nej. Eller? I get it. She's their mom. Oh, what a cute family. Yeah, it depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband. Ah. Hon blev ju arg på oss när vi hade bebisen. Oj, nej. Thanks, hon hjälpte oss. Hopp. Alltså, vad är detta? Jag trodde ju inte det här skulle vara ett boss. Okay. Nu. You want some of this? Oh my god, hur många det var. Han är en jäkla till. Jag kommer hålla in. Kom. Oh shit. Nu håller jag in då. Jag fastnade i geggamorgon. Du måste vara nära mig. Var nära mig så om jag håller in. Åh, oh, shit. Nu håller jag inne. Nej, så låg. Åh, oh, shit. De är ju för fan. Jag dog. Nej, jag kommer inte med då. Nej. Två liv kvar. Jaha. Nu drar jag ner den. Nej, dö inte. Vi är sakta nu. Jag tror vi kan spruta vatten på dem. Nej, jag tror att det är. Okej, jag drar ner nu. Spring. Fort. Nej. Nej, jag hann inte. Jag var för långt bort. Men shit, vad många. För helvete. Get out of my way. Nu kommer jag dra ner. Ja, vart är du då? Där borta är du. Fort. Jag hann en i alla fall. Nu drar jag ner då. Vänta.
nu. Nej, jag dog igen. Fort. Hur många är de? Sprut vatten. Spruta vatten. Det hjälper inte, tror jag. Det händer ingenting. Vad fan, döder de med din yx? Nu, var beredd, var beredd. Var beredd. En gång till, sen är de klar. Döder de bara lite snabbt. Så, vänta, jag skjuter ner den. Ja. Alltså. Hur långt är det där spelet? Jag vet inte. Det är snart klart, tror jag. Vem var det att fråga? Sam. Jag ska köra i 10 minuter. Det skulle vara han. Va? Ja, du ska kolla på turneringen. Jag vattnar blomman här, ja. Så du ska skydda mig så länge. Ja. Det är jävligt svårt för det kommer så många olika ställen och så. Jag dör någon gång då jag går ut på. Nej, det är klart. Bring då. Spring, hoppa på dem. Men jag har inte spånat ut den, nu fick jag göra det. Thanks for having my back, Cody. All in a day's work for the cactus man. Nej, nej, tillbaka till början igen, eller hur? Nej, tror inte det. Inte. Jag skulle aldrig gjort det, tror jag inte. Om vi är det så borde de göra mig igen. Oh shit. Under jorden. Myror och grejer kanske, eller? Det smells moldy. Yeah. You shit. Var en råtta eller? Det var en råtta, tror jag. Tittade som en råttjäkel där. No, it looked huge. Well, it didn't attack us, so det kan man absolut göra. Friendly. I hope you're right. Skriva. Fråga om jag vill spela så. Shit, akta det där hålet, spåret där. Kan vi göra någonting? Nej. Do we really have to go in? I don't see another way out of here. Gillar råttor vatten? Det gör de inte, va, eller? Nej, jag har vänt. Och här, oj. Oh, please don't eat me, Mr. Centipede. Please don't eat me. I think it's dead, Cody. Shells. They get so noisy. Nu reste jag mig. Och där är det. Vadå? Ser du inte? Det ligger ju där uppe. Jag såg inte, men jag såg inte. Okay, they're asleep. Just don't wake them up. We have to get past them. If we wake them, we're doomed. Just relax, okay? Move carefully. Tyst nu då. Gå sakta. Kraut. Alltså åker du ner först du gör. Ja, du ser mätaren där. Kör du den? Måste gå sakta med mätaren. Du får inte jävla med ljud nu. shit. Det här lät jävligt mycket. Han rör på sig. Stanna upp. Shh, tyst, stanna upp nu. Aj! Jag gör mindre ljud vad du gör. Vänta. Akta det där röda där då. Hoppa över det om det går. Gå inte i röda då. Hallå. Gå i grön. Nej. Ja, vi klarar oss då. Vi klarar oss. Do you see those teeth and claws? Hör hon om man går i det röda? Ja, det sa hon ju förut. Ja, det röda låter ju för mycket. Så hoppa inte på det röda. Hoppa utanför röda. Och inte till det heller. Måste hon hoppa... Vänta, vilka fan... Åh.
hoppar du först då? Så hoppar vi varannan, för att blir för högt. Om vi hoppar samtidigt. Get out of here ASAP. Svinmånga. Oh shit. Ja, nu vart det nära. Stanna upp, stanna upp, stanna upp. Det låter för mycket. Känner du att du skakar till i kontrollen eller? Oj. Nu är jag uppe, nu är det lugnt. Ja, nu försvann den helt och hållet. Vad lite läskigt jag. Vart är du någonstans? Hallå? Jag springer upp. Där. Vart? Här uppe? Ja. Ja, ah, här på den här vägg. Jaha, man ska hoppa här. We made it! Oh, my heart is racing! Jag kommer komma tillbaka sen igen. Ja, du ska vattna oss. Jag ska bli en buske till. Ja, let's keep going then. Det är fortfarande råttor där borta sen. Okej, tänk på det då. Ja, du ska bli gräs som jag går på dig, hörru. Stanna upp då. Jag måste komma också komma. Jag ska gå på dig. Jag trodde det var hela tiden. Så att det inte går. Jag får inte gå på röda. Så gör lite grann nu så först. Så hoppar jag dit. Gå ut och hoppa på dig. Ja, men stå här. Okej. Att jag går ut. Hit. Ja. Oh, nästan för långt. Okej, det går sakta framåt då. Nej, inte för fort. Så. Chilla. Ja. Oh my god. Nu kommer jag gå lite hitåt. Ja, jag ser det. Careful, Goldie. Don't wake the giants. I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush. Hoppar upp här nu. Kom upp. Ja. Nu ska du komma förbi där utan att bli upptäckt. Själv. Det gick ju bra som helst. Det är upp till mig nu, var tyst. Ja. Vänta på mig. Stå. Kör. Maybe they're heavy sleepers. I don't want to take that bet. Det känns som gräset blir mindre och mindre, eller? Jag hinner inte för fort. Gräset blir mindre, tror jag. Det känns att det blir mindre plats för mig att springa runt. Nu går det för fort. Vänta, jag ska upp här, va? Ja. Nu ska jag... shit, det låter när jag vattnar också. Nej! Det låter när jag vattnar. Får jag klara det? Vänta på mig nu. Vänta. Ja, nu. Stå längst fram, gå längst fram. Ja, precis. Det är bättre om jag är längst fram till, för det verkar vara tjockast på något vis. Du ska inte hoppa av här, nej. Bra att de inte har så bra luktsinne i alla fall. Här ska jag upp. Jag ska vattna där igen, tror du det? Hoppa upp här sidan på 60. Jag får vattna försiktigt nu då. Bli inte upptäckt en gång. Så. Spruta, fort. Ja, det gick. Jag var väldigt försiktig med vattna alltså. Kan jag hoppa ner på dig då? Ska jag våga det eller? Står du rakt under den? Nej, du ska hoppa där! Nej, kolla upp över dig! Okej. Nu gäller det att hoppa rätt här nu då. Stå still där nu då. Stopp. Så. They wake up! You're dead! If you leave me, I'm taking you down too! Oj, eller gick lite så. Oh my god. Och en andres på mig. Okej. Kommer förbi där, det gör jag va eller? Ja, du får vänta till här. Nu. Shit, det går för fort. Men jag behövde, jag fick panik för jag inte trodde han skulle smälla oss. Vänta, stopp. Så sa jag bra. Är det här bra takt eller? Ja, hyfsat. Ska jag hoppa upp här? Nu ska jag.
Bra jobbat. No more moles at last. Bra jobbat. Oh shit. There's another purple plant. Var det läskigt eller? Time to do what we do best. Nej, ner igen. Och bland dem, eller? Med mullvader. Jag tror inte det. Jo då. Nej. Du väckte dem. Vi springer automatiskt, men... Nej, det gör vi inte alls. Det gör vi inte, vi springer inte automatiskt. Oh my god. Jag var med det här med Crash Bandicoot. Ja, det var ett hål där. Nej, det var ett hål där. Han tog mig på nosen! Förbannade råttor. Ja, absolut. Vad skrev han? Hojta det till sen när ni är klara. Men Nej, jag fick fegga upp. Sam, du kan ju ojna vårt PS4-party. Så kommer du veta. Oj. Svårt att se vad som är hål och inte. Ja. Var dog jag igen? Var dog jag? Där har han sitt. Vi är långt före kom. Jag kom skitlångt före. Fuskare. Nej. Åh, det är trevligt. Nej. Fattar inte när du gräns. Nej! Oj, oj, oj. Gå inte. Aha! Det är lite halvtrångt här. Eller vår in-grej. Springer du fort eller kan man springa fort överhuvudtaget? Det gör jag. There's more below us! Ja, jag kommer inte med. Nej, vi får inte. Stod du nere eller? Ja. Fyra till tror jag som var efteråt. Oj, sprang fan in i sten. Saving. I thought he was gonna get us. Are you okay, mate? Yeah. Let's get out of here while we're alive. Nej. Varför du så för? Det var ju dumt. Va? Men vad fan, du hoppar ju med. Jag ska hoppa på honom nu, eller? Ja, vi ska hoppa på honom. Okej, vi ska upp igen. Vi ska upp här igen, eller? Va? Ja, vi ska hoppa på honom. Tryck ner honom, tryck ner honom! Okej. Vad är det fint? Vad är det här, liksom? Jag tror du tar Prince Green nu. Fan, det hinner man ju inte nu när det är. Nej, jag tror att det tar längre än vad det var. Shazam! Shit. Jag börjar där. Vart är jag där? Jag är där. Ja, det är svårt att se också. Åh, nej! Jag kommer dö! Han kommer ju efter oss! Ja, det är klart han gör. Spring bara! Han inte kunde klättra, fan! Oh my god! Nej! Jag fick knapp. Nej, han åt upp mig! Åh, man måste... Man får inte ta sats, man måste stoppa direkt. Okej. Kollar du Sam eller? Va? Kollar du på filmen? Nej. Jag är inte. Jag sprang helt fel håll. Men gubbe hoppar! Det är jätteläskigt verkligen. Verkligen jätteläskigt. Nej! Gubbe fastnar ju! Alltså den här gången. Jagar er och försöker äta upp er. Ja, verkligen. Eller vad är det för något? Är det mullvader? Jag tror det, ja. Jag tror det. Alltså, en gubbe är för sörlig! Han väger för mycket, så. Du springer lika fort som mig, som du säger. Springer lika fort som mig. Oh. Det var äckligt att vara med slag. Ska ner där! Nej, du ska hoppa ner! Hoppa ner! Nej! Shit! Jag såg också komma från andra hållet. Ja, fick ju vända. Tur att det var slow motion där. Ja. Oh my god, du slidade också. Ooh.
Detta jobbet är avsnittet hittills, va? Shit. Uff, uff. Vilka framåtvoltar. Ah, shit, vad hände igen? Vad hände precis? Ja, du. Det är en bra fråga. Det är kul ändå, va, spelet? Ja. Då ska vi åka på. Excuse me? Tror jag. Are you blind? Read the sign. Oh, great. Taxi. Taxi. Oh, taxi. Sköldpadda i taxi. Nej, jag menar groda. En rek. Ja. Om det laggar idag, då tror jag nog du vet varför. Ja. Varför? Inte, jag vet inte. McDonald's inte. Just det. Hey, hold it, big boy. My back is killing me today. Fan, vad snälla de. Hey, I'm right here. Det kostade bara lite med oss, så. Vad du han sa, eller? Come on, little clay boy. Han sa, okej, jobba upp på dig. Min rygg är lite dålig idag, så att du får ta honom istället. Så fick jag byta plats med. Han var för fet. Jag hörde inte det han sa. Sorry. Namaste. Okej, jag kan hoppa nu eller? Ja då. Jäklar vad flog! Satan! Var de typ växter? Vi ska gå igenom ringen då! Vad sa du? För den här, är de gubbarna typ såhär växter? För tjockisen har ju såhär planta på huvudet och... Ja, det var bara nu, då tror jag. Nu, det är olika grejer varje gång typ. Varje nivå. Åh, jag fastnade nästan. Men hur sprang man fort då? Där sprang man fort. Oh, fyrkan. Vad dumt att du gjorde det. Åh nej, jag kommer missa. Okej, jag tror fan. Shit, det är skitsvårt med hoppen här ju. Nej, det är ganska mycket. Hoppa. Nej, jag slår i mitt huvud. Men gubbe, hoppa då! Men McDonald's! Internet. Men nej, förbannat! Vad du är klara på första, min gud! Det var för att jag såg att de åkte ner. Men varför klarar jag inte det? Alltså, nu är bullshit spöj. Åh nej, jag var så nära på att göra en... Jag kommer aldrig klara det. Alltså, det går inte, jag lovar. Jag tror det. Åh, när jag var död där. Men, alltså, nej, det går ju inte. Jag kommer fastna här. We have to work together on this one. Alltså jag hinner ju inte så över. Ah, shit. Men alltså... Det är märkligt. Man fuskar. Det går inte att hoppa där. Vänta, jag ska fuska. Jag kanske måste hjälpa dig där och trycka ner det eller någonting. Nähä, jag dog där. Okej, du får försöka. Fan. Men hoppa då, jävla groda! Kan man hoppa dubbelhopp, eller? Nej, jag tror inte det. Hoppa då! Sen hoppa, nej. Prova hoppa på den två gånger eller någonting. Går det? Kommer man längre om man trycker fyrkant? Jag vet, kanske. Det ser ut som att hoppa längre, va? Nu gick det igen. Va fan? Jag håller inte in i spaken. Därför, okej, därför. Nej! Du vet i alla fall hur det funkar. Va? Ja, jag är dum.
Just det, det kommer ändå svårare snart. Vi sparar i alla fall. Hör du grodan prata eller? Franska? Men! Gubbe är för lång. Hoppa då, gubbe! Vad ska vi ens göra? Ska åka på den där, hoppa på den, så står det på den. För då får jag vatten på min sida, så får vi hoppa tillsammans. Nej, jag hoppar hit först nu då, så. Så, vänta till det kommer vatten till din, där, så. Och nu? Samma igen. Undra och se. Vill vi in? Ha här. Hey, kolla mitt gömställe, kom. Kolla här. Nej, men jag har hack så. Kan inte gå in där, nej. Nej. That stuff is ugly. Här var taxi. Smelly. Well, I'm gonna clean it out. Vi inte fortsätta med den. Vänta, vi kan ta snabbare. Okay, vänta. Oh, jag dog där. Okej, jag ska inte vara där. Du ska göra annat här. Ska in här? Vad ska du göra då? Nu drå. Cody, what about that hatch? Can you open it? Jag dog. Jag bara börja när jag fick börja här. Hallå, du måste fixa något. Ja, jag ska göra någonting här. Här ska jag göra någonting. Purple gunk is in the way. We have to find a way past it. Nu kan du köpa den, va? Vänta, men så till där, va? Bara hitta något nytt. Vart är du någonstans? Det där. Eller? Vilken pinch. Vänta, här. Och sen andra. Och höger. Det håller sig. Åker de ner också, eller? En till. Åker de ner? Nej. Ja, då är det lugnt. Då börjar du stressa med en mig. Till. När du bara har uppe den kan du bara släppa. Nu kan du släppa. Nej, vad? Den åkte ner. De försvinner alltså, okej. Okay. Nej, vänta. Nej, det var fel. Eller? Är det fel? De åker ner i alla fall, så vi vet. Fort! Den där var redan andra. Tiden. Andra. Då ska jag... Nu är det ingen mer. Så, nu ska jag komma dit också, eller? Oh, that's it? Ah, you're heavy. Get off now. Okay. Thanks for the ride, buddy. Är du på samma ställe som jag kanske, eller? Har jag dog igen. Jag tror jag är bakom dig nu. Eller? Spring runt. Spring där. Vad det jag skulle göra, men då sprang in i den där på sidan. Nej, jag kan inte göra någonting här. Det är mörkt. Vart är du något annat då? Åh, här ska jag göra något. Du sänkte någonting till mig här någonstans, tror jag, eller? Nu kommer något ner. Något kommer ner nu. Thank you, Frog. Vad ska jag göra då? Bara vänta. Det är något som åker upp och ner. Vart då? Vart någonstans? Du ser jag. Nej, men du måste ju kolla här. Hur visste du då att det var någonting som åkte ner, Erik? Va? Hur visste du då att det var någonting som åkte ner när du inte visste vart det var? Men jag bara så... Nej, ser jag det. Så. Bam, bam, bam.
kommer räcka mycket om där alltså. Ruttnar. Yes. Baby. We're making progress against the infection. The garden's looking vibrant. Yeah. Wow. Ska vi köra ett uppdrag till eller? Efter det här jag menar, eller vadå? Alltså nu? Ja, nu. Alltså detta nu sist. Ja. Eller? Ni kan köra mycket nu, vill jag inte. Ja, men vi kan köra. Hallå? Hallå? Vi kör bara ett uppdrag till. Sen kan vi köra flygande. Oh, shit! Fan, hon är lika mycket. Säger vi. Här är något upp med något spel. Kom. Något spel här. Kommer du eller? Här. Ja. Här, ska, här kan du nog vattna. Men det var det jag försökte göra, men det gick inget bra. Det hände ingenting. Nej. Vad är spelet? Och snigel. Are we actually? Hey May, come here. Oh, jag vet. Vad betyder det? Squeeze? Squeeze. Squeeze alltså en squeezar. Jag ska bara hämta lite vatten. Come on. Ja, man ska bara klicka in en gång. Okej, det är så man gör. Roaring! We are gliding towards victory! Åh, fan. Fly, snail, fly! Men, håll in då, gubbjävel. Det var ju pisstråkigt, fan. Skicka där. Jag ser inte dig, det är för kartan ens. En gång till då, eller? Nej, för fan pisstråkigt. Vi gör nästan. Okej, vi ska upp här, eller? Made it to the greenhouse. Här ska du göra. Get up to that window. Jag hoppar i fanis. I'm a mushroom. Sweet. That one looks the silliest so far. Ställ dig här på. Ställ dig på mig. Hey, I got a bright idea. Jump on. All right. Give me a boost. Oh my god. Okej, okay, det kommer hända någonting här nu. Jag vattnar de här tror jag. Ja, du måste vattna. Vattna den i mitten. Okej, okay, ja. Den. Det här, va? Den här? Den i mitten, den i mitten. Fort nu. Fort, fort. Nej, de dör för fan. Okej, okay, då vet jag. Ta den först då. Vänta. Jag måste bara komma upp. Nu. Så. Så tar du röda. Och sen blåa. Nej, gul visst. Gul. Nej, jag har inte. Vänta. Fan, vad svårt detta var. Sen röd. Nej. Så måste ju vara beredd. Gul först. Så jag kan ta här vatten allihopa. Kan jag göra det tror jag? Det kan jag göra. Kan jag göra så här? Röd. Så gul igen. Men... Den är... Gul är törstig att verka så. Blå. Du måste ju vara beredd. Nej, du ser ju på min skärm. Ja, okej. Okay. Röd. Vänta. Röd. Fan. Det går ju inte. Jag bara... Piss. Nu. Röd. Så gul. Blå. Röd. Blå kan jag ta. Det börjar inte stressa tror jag, det är gott om tid. Blå. Så röd. Så blå. Så va?
Törsta jäkla brummar. Strong watering arm there as well. Ni vet väl att era gubbar är mördare? Va? Era spelgubbar är. Här då. Ska vi... De mördade ju såhär gosedjur och... Alltså... No. No. Hang on, Joy. Så de är ju mördare. Ska vi... Ska vi fortsätta? Vill du spela med eller? Jo, vi kan köra... Du bestämde. Vi kör en till då. That's much better. Jag kan göra någonting. Vänta för mig, jag ska ta bort slimet. It's really magical watching you make all that grow. Vilken pinch. Vad fan ska jag? This is why I love gardening. Jag kan inte komma upp. Här då. Kan du hoppa eller? Jag måste nog göra på allt. Gör över hela. Gör över hela. Men det försvinner igen tror jag, eller? Gör inte det? Nej, du ska dit hörru. Hit ska du plantera ny, eller? Åh, jag måste växa allting. Vad händer nu? Vad gör du? Så... Nu va? More creepy critters! Vad hände? Jag vet inte ens vad som hände. Nej! Var beredd! Slå! Get out! Jag vill ta ut den. Åh, jag är för fin. Alltså... Hur mycket liv har du? Jag tror att bilspelet inte var så här jävla stressigt. Helvete så kommer den bakifrån. Vad är ert favoritspel förutom Rockly? Crash Bandicoot. Crash Bandicoot. Rocket League. På Switch. Förutom Rockly. Hallå, du måste göra här. Skjut över hela, skjut nu över allt, överallt. Skjut överallt. Jag ska bara gå runt. Skjut där, det är bara i slime. Vad händer med dig? Blir du större eller vadå? Vad händer med dig? Här. Det är så tråkigt, fan. Slå han. Fort! Nu igen. Nej, alltså. Nej, det här är inte så... You want some of this? Nu. Nej. Han var svårare den här gången, eller? Ja, men jag trodde inte spelet skulle vara så här jävla mycket bossar, alltså. Ja, jag tror han är svårare. Skjut snabbare. Jag kan inte skjuta snabbare. Här. Var beredd nu. Var beredd. Slå. Du måste jämt vara beredd på att slå honom. Så... Jag måste akta mig för de andra också. Han skjuter i dem. Nu dör jag ju, men inte akta mig för dem. Nu. Slå. Nej. You want some of this? Nu. Shit, vad jobbigt. Ett liv kvar, vad är det? Det är mer, nej, det är mer va? Eller? Det är samma igen eller? And that's how you do it. Inte mer eller? Nej, nu är det runt igen. Slå dem. Saving. En ännu större... Aj, för fan. Du är här. Här kan vi göra något. Hittar du någonting där borta eller? Hittar du någonting där borta eller? Du måste spruta så vatten här.
fan drog du? Du måste komma till mig. Jag gjorde någonting nu, jag vet inte vad jag gjorde, men jag gjorde någonting. Kom till mig. Ah, jag vände upp den där så att det dog. Ah, jag vände upp värmegrejen så dog jag istället. Ah, shit, det är tråkigt. Du måste vattna här. Vattna här. Ska du slå den där, nej? Var är krukan då? Var ingen kruka? De får bara boss till då, eller? Överallt måste vi. Mm. Jag dör ju också. Ja, visste du inte det? Men... Nej, jag har inte dött någon gång hittills. Alltså. Jag skjuter, jag håller... Du måste vara ganska nära. Jag sticker över på andra sidan. Sticker över på andra sidan. Vet jag. Nu åkte nej, ner. Upp igen. Och sen tar... Nu dör jag bara om jag ska leta efter den. Nej, stick över fort. Du väger hoppa dit, så. Jag vet inte bossen. Kanske vi får mer bossar snart, eller? Ja, det är bättre om vi tar en i taget, kom. Jag åker först, och så håller jag i, okej. Okej, så här. Jag håller i här, vänta. Nu. Men här, vad hoppar den där för? Varför hoppar du en på den? Det var för där då. Samma knapp. Var är bossen? Där! Ovanför. Är du beredd? Slå han. Ja. Okej, två till. Var beredd. Trille fan ner. Nu! Ja. Tänk om jag dör nu. All right. Let's get rid of the infection. Nu ska vi slå. Att vi jag kan döda den själv. Det är lugnt, jag kan döda. Bara spraya. Du kan bara spraya när jag inte är här. Det är ändå. Fan inte du sprayar, för du sprayar fan överallt. Vadå? Men du kör inget mönster, så jag bara kör runt. Jag kör ju mönster, gör jag ju. Så har du saknat någonstans, eller? Kommer den boss, eller? Det kommer någon här. Fylls det i allt? Ja. Har det hänt någonting eller? Försvann. Alltså helt hemlös. Alltså var försvann helt. Ja. Den var borta några dagar. Och sen eller ja, en dag så var den bara borta. Ska vi dra nu eller ska vi? Ja, kan vi göra det. Ska bara se vad som händer efter här då. Ja.
savings of me. Hur många djur har du, Mattias? Hur många djur jag har? 14 tror jag. 14? Ja. Nej, förlåt. 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20 stycken, tror jag. It's okay, we're here to help. It's Cody. You remember me? 15, 20. Vi kör den här bossen först också, eller? Okej. Och vi är ens klara. Åh, tomat! Det blir en tomat nu, Vacka. Jag ska bli tomat. Ja. Ska jag vattna det? Vad ska jag göra för någonting? Fan! Vattna mig då! Ska jag slice upp det eller? Nej. Vattna mig! Vattna mig! Det händer ingenting. Nej. Jag ska bara snurra på henne igen. Där. Jag ska dasha alla som är här nere. Vad ska jag göra då? Slå de här små kanske? Oj. Hey, that purple sample is poisonous. Wash it away. All right, I got it. Min gubbe snurrar inte. Oh shit. Oh, du måste skjuta på allt gräs, Mattias. Ja, exakt, exakt. Ja, jag vet, ja. Dasha dem här. För fan, vad är detta? Nej, jag håller i blindstyr. Och hålla, jag vet gå till busken eller fort. För det är de som gör så allt. Skjut bara på vattnet nu. Bara skjut, eller slimet, för jag håller reda. Det är lugnt. Ja, nu måste du skjuta dem. Skjut dem. Så jag kan gå till dem. Skjut slimet. Jag kommer ju dö. Varför datum då? Skjut andra mot oss. Jag har sikt. Sikta på dem där och så alltså, snurrar du runt på dem, det är bättre. Alltså vi siktar på dem båda två. Hallå, kör, kör, nej! Hallå, hallå! Jag måste ju... Jaha, ja, okej. Här, så. Skjut på slimet nu. Åh, vad är det sånt? Dog han? Hoppa! Nej, skjut, spring! Give me some water over there. Hur många hundar har du, Mattias? Inga. Noll. Så det är alla bara katter? Nej, nej. Vad har du mer förutom bara katter då? Jag har typ 18 fiskar eller någonting va? Jaha! Slå dig fort, Mattias! Jag trycker så hårt! Fick du den där trekanten? Ja. Ja, det är därför jag har 20 stycken. Du har en katt. Två katter och 18 fiskar typ. 17-18 fiskar. Oh. Jag hade fiskar med en död alla. Ja. Döda din katt. Fiskarna. Åh, oh, oh, shit, vad lite vatten. Åh, oh, vad ska jag nu? Jag ska spela vatten eller? Nej, jag har ingen vatten kvar. Jag spolar ner mina fiskar levande i toaletten. Jag la dem på kiksbänken så att de dog. Och jag matar dem för mycket. Så, och sen kom pappa här och bara, men varför ligger det en fisk här? Jag bara, men den var död. Och den bara, nej, det låg ju och sen sprattlar. Men jag kollar på din gud! Nej, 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 du har inte... Jag har inte dött någon gång, det är du som har dött alla gångerna. Vad fan, du dör varje gång. Ja, i vanliga fall. Ah, oh, shit, vad händer nu då? Vad fan? Det gick du att gå åt det. Hur ser du ut att klara den där? Mattias! Hur kan du dö? Vi kör igen då. Ser det går bättre här igen. Nej, förbannade gris! Oh, ja, shit. Ja. Men ska vi göra det 5 stycken? Jag vet inte om vi ska göra det 5 stycken. Så jävligt. Ja. Jag brukar saves längst bort här alltid. Jag brukar mest save. Men va? Okej, vi ska... vet inte vad vi ska göra riktigt. Vi måste nog stå längst bort eller något. Man ska nog hoppa när de har slagit precis. Ja, exakt. Exakt.
Jag vet, så går vi hit och... Jag hoppas väl håll. Det är nu alla kommer. Åh, oh, nu! Åh, oh, nej. Hoppa nu! Nej, jag hinner ju inte. Hur ska jag hinna det där? Ja, oh, du klarar det för att du har död. Åh! Oh! Kom igen! Så, ja. Men kan vi döda henne eller ska vi fortsätta så här? Nej! Jag kommer. Bort. Nej, förbannat vad bra du var på detta. Ja, oh, vi klarar det. Kommer det nytt? Vi har haft 7 katter och ingenting. 7? Mm. Blir det tomat igen? Potatis menar du? Jag har potat var det nu. Igen. Skjutar, skjutar. Där, då. Shit, vi är snabbare på att få ut sådana här geggamojan. Vart är de? Där. Jag kommer dö. Skjut ut geggan där jag är. Jag måste skjuta geggan där jag är. Skjut geggan nu, Marskar. Fort. Och sen andra med. Skjut. Skjut på andra. Fort andra. Där. Nu dog jag. Dog jag? Spring! Skjut vatten! Skjut vatten fort, fort! Going back in for joy. I think I'm getting through to her. Bli en blomma. Nej. Åh, jag blev den här som började trycka. Nu, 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 slå, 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 slå henne. Nej, vad måste måste ner någonstans för? Måste ner? Ner! Fort, slida, slida, slida. Slå henne. Ska jag också klicka trekant, eller? Nej, jag ska slå. Nej, det är jag, nej, tryck. Skjut så. När det är grön så är det jag. Ah, okay, när det är blå så är det du. Hur mycket hon kvar då? Liv, jag ser inte till livet. Hon har ett liv kvar. Okay. Eller, jag tror det, för hon har bara en sån där gul kvar. Så. Jag sätter mig på sån här. Kanske jag får se. Ska vi göra det? Jag vet inte vad som händer. Ja, det är nog bra att stoppa de här, tror jag. Och de rör sig tyvärr, märkte jag nu. Jag står här på. Åh, oh, shit, det kommer att gå sönder. Oh, wow. Men det gick inte sönder. Det var svår tid i Svanhättan, eller? Ja. Fan, vad svårt det skulle vara. Det gick den sönder också uppenbarligen, eller? Ja, de går sönder efter ett tag. Men satan! Hur svår den var. Men varför? Den går sönder nu, ser jag. Så måste byta plats. Var man bara trycker på ett dubbelhopp. Ja, det kommer också gå sönder nu, hör du. Ah, shit. Åh, nej. Kvar nu. Klarar du det? Klarar du det? Åtta! Hoppa, hoppa! Ska slå henne? Hallå, hoppa inte! Jag hoppar faktiskt av, det hände ingenting. Men du hoppade ju, men du rörde ju inte din styrknapp. Nej, jag trodde det skulle räcka att hoppa bara. Vad blev jag nu? Vad blev en... Live, va? The power of citrus prevails over all. Vad bred? Spruta. Så nu tog du andra. Du måste ju se vad jag. Ja, var det flera? Jag tror bara var en. Var det flera? Här. Fort. Bra.
Jag får mitt sprutor. Andra nu, sista här. Väg. Nej, inte han. Men ett till. Vad rör de? Och jag har... Så, andra. Oh shit. Sista nu. Sista. Skjut då, gubbe. Shit, vad mycket gubbar det var. Så. Direkt. Hey, this is it. I can feel it breaking through. Please, Joy. Just get to the other side. Almost there. Oh, it's a dolly for some time. I can feel your pain, Joy. And we're gonna get rid of it. Lyckas du gå? Måste ni eller? Slå den! Nu har jag inte två länge ner. Nu gjort Norden visst! Jag såg ju det! Jag trodde hoppa. Nej, jag kommer inte... Jag kan inte hålla länge till! Kicka! Ja, bra. Oh, shit! Ah. Tumma blev ju nästan... Dog ju nästan. Hoppas det är så saving nu. Det är så... Blev det en glad blomma? Ja. Bip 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 li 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 li. Don't thank me. I should have taken care of. Fan, mina polis. I'm sorry. No. I'm sorry. I didn't understand how important it was to Cody. When you get really good, you can do tricks like this. I do now. That's good. Mattias. Ja. Gillar du inte godis? Vadå då? Nej, jag ser det aldrig på streamen på fredag eller lördagar. Äta godis ser det aldrig. Nej. Nej, jag måste koncentrera mig. Jag måste koncentrera mig på gamea. Ja. Jag har godis liggande på sidan. Jag hinner inte käka godis ju. Jag har godis liggande faktiskt. It's all up to you. What? Will you give it up again? Jag tror vi kollar kapitel. Okay, okay. Eller en bild. Ska vi skippa alla? Jag måste kolla. Jag med. En till bör vi klara. Vad säger jag? Ja. Vi klarar det typ på en timme. Ett kapitel. Ja. I don't have one. Everyone has a passion for something. She does. Yeah. Singing. Oh, come on, Cody. What? I miss hearing you sing. It was nice. I don't know why you don't do it anymore. I grew up. You can't pay the bills with singing. That doesn't mean you have to give it up. Cody's right. When you give up your passion, you give up part of yourself. Hey, time for you to find it. Come on. Get ready to find the last piece of the letter.
Hoppas vi får nya vapen. What a mess. Yeah, we really need to clean up our attic. Hey! You recognize this suitcase? Huh? Oh, I don't like where this is going. Ha! Get it! Old school, baby! Har ni sett såna förut eller? Nej. It's time to sing. Nej. I can't sing. I haven't done it for years. Come on, May. She won't give us the last little piece. Det var high tech på min tid. Get up on that stage. Jag spelar musik. That's not a stage. It's my old record player. You're right. But you two will turn it into a proper stage. We need lights, speakers, microphones. Look, I'm not going to sing a single note. Woo! Yes, you will. Yeah. No! Spelar du musik? Nej. Sätt på YouTube. May, you sound great. She sure does, Cody. And you, okay. You help her find her voice again. Dabba! Oh, fan. Oh, jag sköld. Jag fick en sköld som vapen. Hey, May. Jaha, skit i det här då. Okej, let's prep the stage. Kolla. Ja. Det jag hade typ en... Vad fick du för vapen? Jag sjunger. Sjunger. Okej. Okay. Måste klicka specifik takt. Ja. Jobbigt. Kan man kul testa någon dag? Ja. Oh.